Välkomna till Riks och välkommen Mattias Bäckström Johansson. Tack så mycket. Riksdagsledamot och partisekreterare för Sverigedemokraterna. Du, ni ska ha era landsdagar i helgen där ni då fastställer partiprogram och behandlar motioner från medlemmar och förslag från partiledningen. Och en sak som har uppmärksammats i media det är ju en föreslagen förändring i principprogrammet där är då under ett, i ett avsnitt som heter Sverigedemokraterna och nationen lägger till ett stycke medborgarskap. Och det lyder så här, jag läser, jag citerar. Naturaliserade medborgare som sviker sina medborgerliga plikter och allvarligt skadar samhället bör dock kunna få sitt medborgarskap omprövat. Slut citat. Och det här lägger ni nu till. Varför gör ni det? Ja, man får se det som en förlängning av dels den politik där vi redan har kommit överens med de andra tidigpartierna om där vi vill stärka statusen för det svenska medborgarskapet och där man ju faktiskt inte ska kunna bli svensk medborgare om man har kommit hit från ett annat land, är kriminell och inte har för avsikt att lära sig det svenska språket eller ta till sig av samhällskunskap om hur det svenska samhället fungerar och så vidare och då dessutom inte heller är laglydig under den perioden utan då ska man självklart inte kunna få bli svensk medborgare. Men ett nästa steg är ju framför allt med de personer som inte avse att fullfölja sina medborgerliga plikter eller som just utgör då en allvarlig fara för samhället. Att det är fullt rimligt att faktiskt ompröva medborgarskap för den som har förvärvat det och inte fått det från födseln. Alltså att man sviker sina medborgerliga plikter och utgör en fara för samhället. Gängkriminell, kan det vara någonting? Om man sitter och leder ett gängkriminellt sammanhang så att säga i allra högsta grad. Här så finns det ju möjligheter för det idag vad gäller just systemhotande brottslighet och där man ju redan i tidavtalet just vill ha en omprövning i de bitarna som gäller just gängkriminalitet. Men där vi också kan se, inte minst under de åren där människor åkte ner till Syrien för att strida för IS till exempel och där det är även är återvändande som kommer tillbaka som är ju synnerligen farliga individer och som ju, i någon mening har ju sagt upp sitt medborgarskap i mitt tycke mm. i den svenska nationen för att i då delta i strida för någon annans räkning och där det är helt orimligt att man ska kunna förvänta sig att ett medborgarskap man har fått att man då ska kunna få behålla det. Mm. Och där kan vi ju se Storbritannien som rev upp medborgarskap för vissa tonåringar som åkte ner och där man även har fått det prövat att det är uh, okej okay att göra det i enlighet med de uh, internationella kommissioner som finns uh, och där vi tycker att nu är det rimligt att även Sverige öppnar för det här när det handlar om uh, den typen utav väldigt extrema, långtgående saker som inte minst sådana bitar men som kan ju då kopplas till annat och där vi redan idag tittar just på deltagande i en kriminalitet för att då kunna ompröva medborgarskap. Det står ju här naturaliserade medborgare och det betyder väl att man har fått blivit medborgare, inte att man har fötts som medborgare. Exakt, exakt. Men om man då är född i Sverige om man tillhör den så kallade andra generationens invandrare har en tydlig koppling till ett annat land, föräldrar som kanske är medborgare i ett annat land. Hur tänker du, hur tänker du här? Jag tror det är lätt att man får den kanske mer emotionella ingången kring när man ser vissa företeelser i Sverige, kanske framförallt på senare tid, om man ser till den typen av vurmande för terrorrörelser igen med Hamas som vi kan se på gator och torg runt om i Sverige ja. och som absolut för tankarna åt det hållet. Men jag tror att man får ju någonstans ta det i rimliga steg. Där har vi de första den här mandatperioden och där framförallt allt är viktigt att titta just på de som har kommit från andra länder hit och som då har förvärvat ett svenskt medborgarskap, då är det rimligt att man också så att säga, har ett fullföljande och en lojalitet mot Sverige och det svenska samhället och att sviker man dem och även då utgör en fara för samhället med att man exempelvis deltar i terrororganisationer och liknande, då är det nog inte orimligt att man faktiskt omprövar det medborgarskapet. Mm. Jag måste bara fråga en gång till här. Alltså, du talar om terrororganisationer, ja, men organiserad kriminalitet i Sverige då? Alltså det, det vi kallar gängkriminalitet. Och där ligger det ju delar i tidavtalet redan faktiskt med att bredda de bitarna man skulle ja. kunna ompröva. Och där det finns just med systemhotande brottslighet eh, idag men att den ska breddas till just gängkriminalitet. Och där så är det ju någonting som utreds för stunden och där vi får avvakta och se med den lagstiftning som kommer tillbaka. Men det är ju den viljenriktning som finns eh, redan och som är utstakad i det samarbete vi har med regeringspartierna. Du, det finns ju människor i Sverige som har dubbla medborgarskap. Är det de vi tänker på eller ska vi kunna göra människor statslösa? I första hand så är det ju givetvis dels är det ju enklare i de delarna när det handlar om dubbla medborgarskap då man har ett annat. Mm. Det blir ju de här verkliga extremfallen när det handlar om att göra människor statslösa men vilket är ju det som faktiskt Storbritannien lyckas med och även har fått ett erkännande med att det strider inte mot de internationella konventionerna och när det handlade om personer som åkte ner att strida och vara en del av det islamiska kalifatet man försökte bygga upp i delar kring Syrien. Och där tycker jag att det är rimligt på motsvarande sätt att Sverige tar de stegen också för att göra en tydlig skillnad rakt igenom mellan den som faktiskt är utrikesfödda har kommit till Sverige och som sköter sig, att vi ska göra skillnad på den personen i förhållande till den som kommer hit och inte sköter sig utan som är kriminell i olika delar eller deltar i terroristorganisationer eller rör sig de miljöerna med avsikt att göra det. Det är klart att vi måste behandla de grupperna olika, där vi alltid måste luta mot de som är laglydiga medborgare de som är laglydiga och har kommit hit och har för avsikt att vi vill bli en del av det svenska samhället och att vi måste skilja det från de som inte är det och inte har för avsikt att bli det och dessutom då också ha en bristande vandel under period man befinner sig i Sverige med att man är kriminell eller just deltar i terrororganisationer eller är så att säga, olämplig på andra sätt för att förvärva ett medborgarskap och få bli en del av eh, Sverige. Du, jag, jag kan tänka mig att, det kommer, att den kritik som kommer att riktas mot den här typen av förslag och den här typen av skrivelser handlar om att, att man liksom bryter ner rättssäkerheten. Att med, har man ett medborgarskap så ska man kunna veta att man har det. Hur kommer ni att bemöta den kritiken? Jag tror att det blir väldigt uppenbart att det kommer inte att vara på godtyckliga grunder någon rycker det pappret ifrån en eller klipper det utan det har vi ju domstolar för för att pröva de bitarna och där vi är en rättsstat. Mm. Och där det är ju alldeles uppenbart att man har fått fått medborgarskap på oriktiga, falska uppgifter eller för att man är kriminell eh, eller i kriminella handlingar, deltar i terrororganisationer. Är det är klart att man inte ska kunna förvänta sig att samhället ska kunna hålla en om ryggen utan då är det rimligt att man också eh, blir behandlad som den brottsling man är och att det får konsekvenser. Men att givetvis är det domstolar som ska avgöra det mm. och att eh, där har vi en god rättssäkerhet i Sverige och vi är en rättsstat. Mm. Jag tänker lite, om vi sätter lite kontexten just nu med tanke på allt som händer i ja, Mellanöstern och de återverkningarna i Europa så är det så att det stöd som har yttrats för Hamas på gatorna i Sverige och i andra länder i Västeuropa det har ju öppnat upp ögonen på många för det faktum att vi har människor i Europa som inte delar våra värderingar som verkligen vill ha ett annat samhälle och som också utgör ett hot. Gör det här att det blir lättare att få igenom den här typen av förslag och öppna upp liksom möjligheten för det här. För Det här hade ju varit omöjligt för tio år sedan. Jag tror fler och fler ser ju baksidorna med den massinvandring vi haft i Sverige, vad det mångkulturella samhället faktiskt har inneburit och hur långtgående de här konsekvenserna kommer att vara även bortom det, det att vi faktiskt nu drar ner på asylinvandring till Sverige exempelvis så kommer vi ha kvar de här problemen under väldigt lång tid och där är det viktigt att vi jobbar med de här incitamenten för hur vi vill att det svenska samhället ska se ut, vad vi vill att det ska präglas av, men även att man ställer krav på människor som har faktiskt har kommit till Sverige om man vill bli en del av det svenska samhället. Och där kommer väl just bristande vandel just vara en viktig del i de bitarna där vi just nu idag dag tillsatt den utredningen som ska se närmare på det och där är det framför allt är viktigt att Självklart ska det utgöra ett hinder för att kunna förvärva ett svenskt medborgarskap och faktiskt kanske den uppehållsrätt man har i Sverige om man öppet på gator och torg hyllar och kampanjer för en terrororganisation. Jag tänkte att vi ska byta ämne lite grann här innan vi avslutar. Du är ju partisekreterare och då brukar man få prata om opinionsmätningar också. Och Nu ska ni ha ert landsmöte här under helgen och ni går in i det med bra siffror i opinionsmätningarna. De tre regeringspartierna har ju gått bakåt i förhållande till valresultatet. Ni går framåt. Hur lyder din förklaring? Jag tror vi kommer med ett väldigt högt självförtroende. Jag har slutat avslutat en resa där Jimmy och jag har varit runt i alla partidistrikt och man får säga att det är imponerande med vilket självförtroende och vilken fart och lust man faktiskt jobbar runt om i landet där vi har tagit stora kliv. Och jag är inte förvånad att vi är nu så här ungefär ett år efter valet när vi har kunnat börja få fler av de utredningar på plats med politik vi har lovat och där det framförallt nu har varit mer tempo i de delarna som berör migrationspolitik och kriminalpolitik så ser vi att det är klart att det bär frukt när vi levererar nu den politik och börjar jacka i det vi faktiskt har lovat för att kunna visa på en leverans i god tid innan nästa val. Att man också kan få en positiv återkoppling med att det här är steg som väljarna uppskattar och där jag tror att man vill ha en tuffare tag mot den typen av gängkriminalitet som vi nu ser runt om i landet och som ju tyvärr har bitit sig fast i nästan varenda svensk mellanstor som finns oavsett om det är norra Sverige eller södra Sverige. och Här så är det avsvärt mer åtgärder som måste göras än det som redan är aviserat i, i samarbetet. och Där tror jag att man uppfattar Sverigedemokraterna som den tydligaste stjärnan som vill gå i bräschen för den inriktningen av tuffa tag och att vi ska ha den tuffaste invandringspolitiken som går att nå med de EU-regler som finns. och Det är dit vi är på väg. Men är det inte också så att när vi får sådana här kriser som exempelvis terrordådet i Bryssel då där två svenska sköts ihjäl och det efteråt blir en debatt på så vis att någon sverigedemokrat kanske säger någonting som är lite kontroversiellt. Man nämner Reinfeldt i något sammanhang, han som var där. Ja, och så får Sverigedemokraterna mängder av kritik. I opinionsmätningen så lyfter man. Vad drar du för slutsatser av det? Det är svårt att koppla till enskilda tillfällen. Ja. Tittar vi på opinionsmätningarna så är det väl egentligen redan i maj någon gång som vi börjar öka och där den ökningstakten har fortsatt här nu. Så att det, det är inte att det har varit ett trendskifte egentligen de senaste veckorna. Det, det är klart att vår omvärld, vad som händer påverkar. där Det nog ger mer tid till eftertanke vid den typen av hemska terrordåd som vi kunnat se att eh, världen håller på att förändras. Eh, Synen på Sverige håller på att förändras och eh, även eh, hur vi har förändrat det till det här mångkulturella samhället eh, ju faktiskt nu börjar få allt värre följdverkningar. Människor funderar på att hur kunde det bli så här. Vem är ansvarig för det? och tror jag tror att... Eh, vi har goda förutsättningar för resten av mandatperioden också men vi går in med ett högt självförtroende och vi kommer att fortsätta jobba i, i den andan fram till ja. valet 2026. Eh, ja, för samtidigt är det ju så att vänsterblocket, om vi talar om de två blocken här, regeringsalternativen, så leder ju vänsterblocket tydligt i opinionsmätningarna. Socialdemokraterna har parkerat stadigt över 35 procent. Hur ska ni komma ifatt? Jag tror det finns goda förutsättningar. Tittar man på Reinfeldt 1, regeringen efter valsegern 2006, så tror jag underläget inför valet 2010 var nästan 20 procentenheter där man tog igen hela det tappet. Nu ligger vi på eh, avsevärt mindre än hälften av det och med väldigt goda förutsättningar att komma eh, i ikapp. Där tror jag att mycket av det handlar om att Socialdemokraterna har inte sagt nej eh, i sak med de eh, lagändringar som handlar om invandringspolitiken nu. Eh, Ygeman eh, anförde inte knappt en stavelse i riksdagens kammare när man debatterade utan släpper igenom. Och jag tror att det är så vi kommer få se Socialdemokraterna där man någonstans känner att det bär frukt att vara tuffare migrationspolitik, tuffare kriminalpolitik och att man ska försöka köpa sig förtroende genom att lägga sig i ryggen på oss och följa med. Problemet för dem det är ju när vi går in i valrörelsen och när man på ett förståeligt sätt ska försöka hitta en väg tillsammans med Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Centerpartiet hur man ska kunna samarbeta med dem, hur man ska kunna komma överens om de delarna. Och där tror jag att det kommer brista för just Socialdemokraterna när det framstår att den vägen är inte möjlig att samarbeta med den typen av partier när det handlar om invandringspolitik, kriminalpolitik, energipolitik, kärnkraftens roll i ett framtida kraftsystem. Ska vi ha låga bränslepriser är det viktigt, ja, men då, då är det inte de partierna de kan samarbeta med då, där kommer Socialdemokraterna falla för att det går, kommer inte gå att göra upp med dem. Så jag, jag känner mig väldigt trygg med det att vi har goda förutsättningar. Sådana här underlägen är vanliga men de är ovanligt låga det, det, det överläge som ändå finns i förhållande till hur det har varit tidigare vid just mm. Du Apropå det jag måste fråga dig också. Ditt gamla specialområde här, kärnkraften. Det nya språkröret för Miljöpartiet, Daniel Heldén, sa ju tydligt igår i en intervju. Det blir ingen ny kärnkraft. Det var så han klarade av det här problemet med hur de skulle samarbeta med, Sverige, med Socialdemokraterna. Vad säger du om den eh, ja, och, och, och det, det blir ju problem där Socialdemokraterna har ju svängt åt andra hållet och snarare Centerpartiet försökt att positionera sig åt andra hållet också där man vill kunna öppna just för kärnkraft. Och det visar ju på att det här gänget kommer inte kunna komma överens. Det här gänget kommer inte kunna presentera någon bred reformagenda för att kunna föra Sverige framåt utan snarare bakåt på flera uh, av de här olika sakpolitiska områdena. där vi nu tar de första stegen i en mer sunda riktning och där Sveriges politik på de områdena normaliseras i förhållande till våra grannländer. Ja. Vi får sluta där. Mattias Bäckström Johansson, stort tack för att du ville komma hit. Tack. Och tack för att ni tittar på Riks.